Alltså den stora saken för oss när det gäller digitalisering, det är egentligen att inte jobba med digitalisering i första hand. Utan det handlar om två saker. Digitalisering är ju ett medel, ett verktyg. Men egentligen handlar det om att förändra människor. Alltså, så det är förändringsledning och digitalisering som går hand i hand. Okej, det är inte det tekniska i fokus nödvändigtvis, utan det är att få ändra folks beteenden. Det är det första. Mm. Och sen det tekniska ska ju stödja det sättet som vi ska arbeta på. Okej. Skulle du säga att det mänskliga är svårare att få till? Det är alltid svårare att förändra människors beteenden och förändra en digital 1.0. Okej. Okay. Ja. Och vad är målet med er, liksom, er digitalisering och så där, ert arbete med det här? Det övergripande målet för bolaget, det är ju framförallt att vi måste hitta nya affärer. Så är det. Idag så kommer det nya aktörer på marknaden som konkurrensutsätter oss. Och nödvändigtvis så ska jag säga att det är inte från vår traditionella bransch, utan det är framförallt från, som vi ser det, telekombranschen. Med nya gröna företag som kommer och tar hand om kunderna och effektiviserar kunderna. Okej, så ni har fått fler konkurrenter, kan man säga så? Det kan man säga. Så inte bara de traditionella i vår egen bransch, utan även en helt ny bransch som har kommit in och kan göra en hel del med den data som kunderna producerar. Mm. Okej, så data blir allt viktigare för er. Hur ska ni liksom lyckas när det gäller data och så? Det första när det gäller att få kontroll över vår data, få hem vår data, äga den så att vi kan bygga på det. Idag ligger vår data utspridd på väldigt många olika leverantörer på olika ställen. Det kan vara programleverantörer, det kan vara kunder, det kan vara andra. Men det vi måste göra är att få kontroll på den, få hem den så att vi kan skapa förutsättningar för att bygga nya tjänster med den datan som vi de facto äger. Okej. Ja, du sa någonting om att din vision var att ni skulle bli... Vad var det du sa? Alltså, vi ska bli det första energibolaget inom telekombranschen. Okej, ja, just det. Och hur ska ni bli där? Är det datan att kretsa kring då? Det är flera saker i det, men framförallt är det ju datan. Det är liksom, det är en av hygienfaktorerna för att kunna bygga de här tjänsterna. Men det handlar ju också om att skapa nya produkter. Det vill säga att kunna komma ut och istället för, som vi tidigare gjort, alltid stannat i tomtgräns med våra tjänster. Faktiskt gå in och kroka arm med våra kunder och vara en del av deras energieffektivisering. Mm. Ja, hur ska ni lyckas med det? Ja, vi har fem stycken områden kan vi säga som vi jobbar om. Varav det viktigaste som jag alltid säger först, det är ju transformationsledning och förändringsledning, att liksom jobba med människan. Det är ett spår. Sen finns ett antal andra spår. Det handlar om organisation och vår egen IT-personal, att vi måste få rätt kompetenser, vi måste bli fler än vad vi har varit tidigare. Det är ett spår. Sen har vi ett spår som rör själva datan och den börjar egentligen i processen, alltså verksamhetens processer. Men därefter kommer det vi kallar för ett taxonomiprojekt som handlar egentligen om att vi måste definiera upp vår data i de begrepp som ska användas. Så att en kund betyder en kund oavsett i vilket verksamhetsområde vi är i. Adress är en adress som är definierad och skrivs på det här sättet. Och kopplat till det så kommer de andra projekten där det egentligen handlar om informationsmodellering, datamodellering och sen så när man har gjort det klart så kan man göra informationssäkerhetsklassningen på den data man har. Så det är den. Och det här är det jag kallar för våra GFD-projekt då. Och det står då för just fucking do it. Okej. Intressant liksom, period i ert bolag. Jättespännande, ja. Hur hoppas du på att ni ser annorlunda ut om, säg, 18 månader? Om 18 månader så är vi i förhoppning att vi faktiskt har de första digitala tjänsterna som vi på något sätt kan leverera till kund. Och det kan vara den allra enklaste tjänsten. Om det handlar om att plocka hem mätvärden från solceller eller om det handlar om att plocka hem mätvärden från elmätaren. Så att vi kan börja skapa och börja bygga de här tjänsterna. Så väldigt rudimentärt i början. Jag tror man ska skynda långsamt. Och parallellt med det, bygga de plattformarna, det jag kallar för vår affärsplattform, som egentligen består av ett konnektivitetslager, ett datainformationslager och ett affärslager på toppen. Mm. Ja, men kul. Och ja, grymt. Lycka till. Tack så mycket.